Skulle den här starta? Det är bara. Men ska de tacka efter den? Ja, de flashar liksom med det. Så du... Ja, men så ska du upp till det. Ja, men det tycker jag. Det är rätt bra som de gjorde nu, liksom, att när de är stora så, ja, så tycker jag att man kan börja in springa. Ja, visst. Så, ja, ja, precis. Det är en bra... Thank you.
Okay.
Boll, hur kommer Aj! Aj, jag studsar skor. Kom nu på mina bollar här, grabbar. Sen, han kan komma då. Ja, alltså den börjar inte komma nu. Den är ju en minut tidigare. Och så att? Han är en minut på den tidigare. Ja, okej. Okay. Ja, ja. Det är då man vinner.